Har du en bibel med dig så följ med mig till andra Samuelsbokens 11:e kapitel. Andra Samuelsbokens 11:e kapitel. Ska vi läsa från vers 1 där. Står det så här: följande år, vid den tid då kungarna brukade dra ut i fält. Här var alltså en säsong då det var liksom tid för att dra ut i fält, och det fanns alltid ett krig som pågick kring nationens gränser. Det var alltid oroligheter runt omkring, och det var liksom en viss säsong som var naturlig då kungarna, alla som satt på sina kungar i de här furstarna, då brukar de drabba samman under en viss säsong. Liksom, inte just under vintersäsong, utan det börjar bli lite bättre väder så man kunde se varandra ordentligt och inte halka så mycket och så vidare. Men det fanns en viss säsong då man skulle gå ut och föra krig för att nationen skulle överleva och för att det inte skulle gå under av fiendearméerna. Så det fanns liksom vissa säsonger som rörde sig i det här. Och då står det så här: följande år, vid den tid då kungarna brukade dra ut i fält, sände David iväg Joab och med honom sina tjänare och hela Israel. Joab var alltså överbefälhavaren då. De förgjorde ammoniterna och belägrade Rabba. Men David stannade kvar i Jerusalem. Det här var den säsong som där man brukade kriga, och David var kallad av Gud att vara en stridsman. Det var under hans ledning som Israel blev en nation. Han fick sammanfoga alltihopa genom att han var stark i att besegra fienden. Och han gick alltid först. Han var längst framme med alla andra och han var inte rädd för någonting. Så han var en riktig stridsman. Det var hans kallelse att vara stridsman. Men här står det att den här gången så skickar han iväg Joab med hären och själv stannar han hemma. Det här var ett önskemål från de andra i hären. För de sa så här: det är okej om vi dör, men inte du. Så att vi tycker du ska stanna hemma och se till att du är säker, så strider vi för dig. Så vet vi att det finns någon på kungatronen som håller liksom alltihopa i ordning. David lyssnar på detta och så stannar han hemma. Vers 2. Då hände det sig en kväll när David hade stigit upp från sin bädd. Varför går man upp från sin bädd på kvällen? Man kan inte sova. En kväll när David hade svårt att sova så steg han upp från sin bädd och gick upp på taket på där var han bodde i sitt palats då. Och gick omkring på taket till kungapalatset. Att han då från taket fick se en kvinna som badade. Och när du badar har du inte mycket kläder på dig, kan man tänka sig. Och kvinnan var mycket vacker. Här är intressant. David var kallad till strid. Det var hans kallelse. Det var säsong för strid. Men han valde att vara hemma på grund av människornas önskemål. Och så avstod han från striden. Och då hade han svårt att sova. Han kanske funderade på hur det gick för hären. Han kanske, du vet, är du igång och var aktiv fysiskt och hålla igång så sover du väldigt bra. Han kanske inte gjorde något på hela dagen. Ute i strid och blev du utmattad. Det är lätt att sova efter det. Inga problem. Han kunde inte sova eller någonting. Så han gick upp på taket. Och då fick han syn på en badande kvinna som var mycket vacker. Någonting hände i David när han inte var ute i stridsfältet. David sände bud och hörde sig för om kvinnan. Det är Batseba, dotter till Eliam och hustru till hetiten Urias, alltså en gift kvinna, sa man till honom. David sände några män för att hämta henne. Och när hon hade renat sig från sin orenhet så låg han med henne. Och så blev hon gravid och småningom av detta. Och det här leder så småningom till att David gör ett förtäckt mord på hennes man.
Och det är intressant att se David som skulle varit i strid. Människorna var rädda för att han skulle gå under i striden. Vad händer när han inte gör det han är kallad till? Så går han under i avfall istället. Och det här är en lärdom från Gud. Det finns en säsong för strid. Därför att det pågår en andlig strid om dina tankar, om din själ, om din framtid, om dina barn, om din liksom, framtiden för församlingen. Det finns en strid som pågår om man överhuvudtaget får läsa Bibeln offentligt i Sverige. Det är en pågående strid om den här församlingen ska överleva. Det pågår en strid om allt som har med Gud att göra hela tiden. Den vilar aldrig. Vi har säsonger då vi får vila, men vi måste återvända till stridsfältet när det är vår tid. Annars hamnar vi i ett läge som David, där det är väldigt, väldigt svårt att hålla sig borta från fall. Och det finns många sätt att falla. Man kan falla i bekvämlighet. Man kan falla i att har det bra för sig själv, så att säga. Man tycker allting är lagom. Här och fri lagom kan man bli. Man kan falla i omoral som David gjorde. Man kan falla i girighet, man kan falla i bitterhet. Man kan falla i självömkan, man kan falla i att vara sårad. Man kan falla i allt möjligt. Och störst risk för att falla är när vi har fokus på oss. Du vet, när David var i strid hade han inte en sekund att tänka på sig själv. Det fanns inte tid. Han var helt fokuserad. Hur gör vi det här så att vi liksom klarar det här slaget? Så att inte vi går under? Så att inte det blir så minimala skador som möjligt? Hur kan vi strategiskt klara av den här striden? Hur kan vi bäst fixa det här? Hans tankar var helt upptagna med detta. Och då hade han inte tid att falla. Men en av djävulens bästa tricks är att vi blir koncentrerade kring oss själva. Och vi har tid med oss själva. Har du märkt en väldigt intressant tendens, och jag har sett den i alla år jag har varit pastor. När man mår dåligt så drar man sig undan. Med sig själv. Vems tankar är där då? Vad hör man då? Han hör sig själv. Och så snurrar det. Du vet, där är du som svagast. Och djävulen vet det. Så han pumpar in. Har du märkt det här? Det är bön på tisdag 18:30. Jag är så trött alltså. Jag är så trött. Jag måste göra det här. Telefonen ringer, det händer någonting. Jag måste fixa det här. Nej, jag känner att jag måste lösa detta först. Vet du vad det är? Det är för att du ska bli isolerad med dig själv. Så du tappar fokus på vad striden handlar om. Det är för att du ska komma bort från slagfältet. För då vet djävulen, snart har jag honom, snart har jag henne. Bara jag får henne och honom att vara liksom för sig själv. Davids misstag var att han inte gjorde det Gud hade kallat honom till, utan tänkte på vad människorna sa till honom, vad som var bäst för honom. Och jag vet att du sitter här inne som har fått goda råd av människor. Dra dig undan. Tänk på dig själv. Vet du vad det är? Det är en fälla. Det är hög tid för att ta andlig strid för den här nationens framtid, för din framtid, för dina barns framtid, för din familjs framtid, för den här kristenhetens framtid. Vet, varje dag går människor evigt förlorade i Sverige. Varje dag ramlar själar ner i evigheten utan möjlighet att återvända. För att Guds folk
har tid med sig själv. Gud söker stridsmän och kvinnor som är villiga att ta upp kampen för att det ska bli Guds rike här på jorden. Att vi börjar ropa till Gud med hela vårt hjärta. Där vi säger: Gud i himlen, låt din vilja ske som den är i himlen. Låt den ske här i min familj. Låt den ske i mina tankar. Låt den ske i min själ. Låt den ske i min församling. Låt den ske i min skola. Låt den ske i mitt arbete. Låt den ske i Örkelljunga och var du bor. Gud, han väntar på att hans folk ska resa sig upp och så att det finns en armé som ropar till honom att hans vilja ska ske. För då händer någonting här omkring. Och dina tankar, nu ska inte ha tid med bara fokusera dig själv. Det är där du är som svagast. Du behövs och du behöver få en överlåtenhet till Gud. Jag vet att Gud kallar dig tillbaka till din första kärlek och din första överlåtenhet till Gud. Här ikväll. Gud kallar på människor här att komma ut ur sitt fängelse och börja ta tid för det som är det viktigaste som är just nu, nämligen striden för Guds rike. Och du vet, om inte du tar striden så kommer striden ta dig. Den finns där. Och du kommer inte undan den. Den är där hela tiden. Följ med mig till Efesobrevet. Det sjätte kapitlet. Efesierbrevets sjätte kapitel. Vers 10 och framåt. Paulus skriver så här: till sist bli starka i Herren och i hans väldiga kraft. Guds kraft är väldig i dig när du ber. När fokuset inte handlar om att du måste lösa bönesvaren för bara dig själv akut. För det som finns runt omkring, att du går in i striden som gäller framtiden. Det som gäller nästa generation. Det som gäller Guds rike, så är Guds kraft väldig alltså. Hans väldiga kraft, blir stark i Herren och i hans väldiga kraft. Ta på er hela Guds vapenutrustning så att ni kan stå emot djävulens listiga angrepp. För vi strider inte mot människor, mot kött och blod, utan vi strider mot de här andliga rörelserna, världshärskarna här i mörkret, mot ondskans andemakter i himlarymderna. Ta därför på er hela Guds vapenutrustning så att ni kan stå emot på den onda dagen och behålla fältet sedan ni fullgjort allt. Det här är alltså en soldat som har ett område som står fast i striden och som inte viker från sin position. Står fast även på den onda dagen. Den onda dagen möter vi alla någon gång i livet. Kanske många gånger i livet. Och det finns en sån här speciell situation, du vet, som bara är otroligt överväldigande av ondska. Och man bara nästan dyker under och bara tänker på hur kan det bara bli så här. Paulus utrustning är så här: ta på dig utrustningen, stå fast, behåll fältet. Amen. Stå alltså fasta, spänn på er sanningen som bälte kring era höfter, klä er i rättfärdighetens pansar och sätt som skor på era fötter den beredskap som fridens evangelium ger. Om man uttrycker det på ett mer normalt svenskt sätt, klä dig i Guds vapenutrustning, tro på hans rättfärdighet för dig och var villig att gå ut med evangeliet. Tag dessutom vers 16 och trons sköld. Med den kan ni släcka den ondes alla pilar. Amen. De här attackerna som sker på våra tankar, på våra känslor, det är onda pilar från ondskan som skjuter in i vårt själsliv. Har du tänkt på detta? Hur kan det gå så här? Har du tänkt att det kanske blir så här? Du kommer inte klara detta. Nej, du är inte bra nog. Du är inte vacker nog. Nej, du är inte kompetent nog. Nej, sitt och bara ta det lugnt och fundera på dig själv.
Det är pilar från den onde. Och du liksom är upptagen med de här pilarna. Och jag vet, den här rustningen hade inget skydd på ryggen. Det fanns inte. Det var ingen. Rättfärdighetens pansar satt här framme för att skydda hjärtats tankar, för att skydda bröstkorgen. Det fanns inget skydd på ryggen i den romerska armén. För romerska armén var så här: går du, vänder du om, så må du dö. Då må en pil från fienden ta dig, eller så dödar vi dig, för vi fortsätter framåt. Det fanns inget skydd där bak. Och det är här behöver du och jag resa oss upp, så vi slutar liksom backa, slutar vara instängda och börja attackera djävulens rike med Guds sköld och svärd och hans ord. Amen. Vi behöver komma igång och be framåt. Du vet, skölden, den skyddar bara framåt. Bara framåt. Ingenting från baksidan. Du kan inte vända dig om och gå åt andra hållet. Du kan bara gå ett håll. Och det är genom det du möter i livet. Inte åt andra håll. Du kan inte stå stilla. Du kan inte backa. Du måste ta dig framåt. Du vet, det fanns en romersk general som hade soldater, skulle inta ett område. Jag tror det var en romersk soldat. När de kom i land, och för att motivera soldaterna att vad vi än händer nu, så är det en sak som gäller det framåt. Så han brände båtarna så ingen kunde ta sig tillbaka. Så vi kan inte återvända, vi kan bara vinna eller försvinna. Och det, Paulus känner till den här utrustningen när han skriver om vapenutrustningen. Ta dessutom trons sköld, med den kan ni släcka den ondes alla brinnande pilar. Ta emot frälsningens hjälm och andens svärd, som är Guds ord. Alltså genom Guds ord kan du besegra allt det här som vi möter i livet. Och det första du ska besegra är dina egna tankar. Amen. Dina egna tankar. Är de i enlighet med Guds ord? Ja eller nej? Var står det i Guds ord att du ska vara rädd varje dag? Var står det att du ska vara tillbakadragen? Var står det att du inte ska be? Var står det att du inte ska gå i församlingen? Var står det att du inte ska gå på bönemötena? Var står det att du inte ska välsigna församlingen? Var står det att du inte ska delta i det Gud gör? Var står det? Inte i Bibeln. Det första du måste besegra är dina tankar och dina känslor, och lägga dem under Guds ords lydnad. Och vapenrustningen är att vi ska ta emot frälsningens hjälm och andens svärd, som är Guds ord. Och det svärdet måste gå genom mig själv först. Där jag besegrar mina tankar och mina känslor och lär mig säga till mig själv: shut up. Jag lär mig säga: hallå, vad är det jag känner? Vad är det jag tänker? Var kommer de här ifrån? Och börja titta på det, och så börja använda Guds ord. Ja, men det står så här i Guds ord. Detta är Guds ord. Och mina tankar ska böja sig under Guds ord. Amen. Då får jag en andlig auktoritet. Därför att Gud själv bor i sitt ord. Och när jag då börjar tala ut Guds ord över min själ, så börjar den lägga sig under Guds lydnad. Jesus säger så här, du behöver inte slå upp det, vi ska fortsätta här i vers 18 snart. Lukas 9:62 säger Jesus så här, när det gäller de som är för i Guds rike, arbetar i Guds rike: den som blickar bakåt passar inte i Guds rike, säger han. Och vad gör man när man är skadad som människa? Vad gör man? Man har liksom inte framtidsvisionen klar. Wow! Jag ska göra något vad Gud vill. Man hamnar i det som har skadat mig. Det
det som gör ont, det handlar om mina känslor och mina tankar. Och Jesus säger, den som säger så, den som lever så passar inte i Guds rike. Och då är frågan, är Jesus hård? En viktig fråga. Jesus är den perfekta reflektionen av Fadern i himlen. Och han kan bara säga det som är fyllt av Fadern, nämligen det som var karaktären för Jesus själv, nämligen han var fylld av vad då? Två saker. Nåd och sanning. När Jesus säger så här, den som blickar tillbaka passar inte Guds rike, så är han inte hård. Han är sann därför att han vet att du och jag behöver omvända oss och få nåd. Han vet att detta är det bästa, det godaste, det absolut det som du och jag behöver, det som får oss att må bäst, det som får vårt liv att bli maximerat, det som får oss att verkligen vara där vi är och utvecklas till det Gud har lagt ner i oss. Och när du gör det så mår du bra som människa. Jesus vet det. Därför han säger det, när du fastnar i det som har varit, du blickar tillbaka, du orkar inte blicka framåt, då har du tappat det som var tanken med ditt liv. När Jesus kallade dig så kallade han inte dig till att sitta och tycka synd om dig. Amen. Han kallade dig till att komma ut i frihet, i tanken, i känslan, i livet och blomma som människa. Och det gör du bara på en enda plats, nämligen när du är där Gud har kallat dig till att vara. Det är bara där du kan vara det Gud har tänkt att du ska vara. Efesierbrevet 6:18. Gör detta under ständig åkallan och bön och be alltid i anden. Vaka därför och håll ut i bön för bara mig själv. Eller vad står det? Stod det inte va? I bön för alla de heliga. Du vet, här finns ett arbetsfält som är oändligt. Och du kan ägna dygnet runt åt det här utan att bli klar. Här talar han om åkallan. Ordet åkallan betyder form av tillbedjan. Alltså det är en djup, ärlig bön från mitt inre. Alltså en djup, ärlig tillbedjan av Gud. Det är åkallan. Jag ber också ständigt, säger han då, hela tiden. Det finns i din ande finns ett rop som ropar efter Gud, som säger, Gud, jag vill behaga dig, jag vill ge dig vad du vill ha, jag vill liksom vara i tjänst för dig. Det finns i ditt inre. Och han säger, det här åkallan, gör detta en ständig åkallan, ständig, alltid, hela tiden en åkallan. Låt den här tillbedjan av Gud finnas som en del av din personlighet, där du inte sitter och funderar på hela tiden på var du är, vad du ska och vad ska det hända. Har du inget vettigt att göra, så börja åkalla Gud. Börja tillbe Gud. Fader i himlen, jag tackar dig för att ditt namn är över alla andra. Fader, jag bara tackar för att du är ditt rike, du vill komma med ditt rike. Herre, låt din vilja ske. Om du börjar hålla på så kommer du snart ut ur dig själv. En jätteintressant modell. Det står det så här att åkallan och bön, och det här ordet bön, det betyder begäran. Jag begär någonting från Gud. Jag bara begär någonting från Gud. Amen. Psalm 2:8, jag inte slå upp det, men det är löftet till Messias. Där var Messias-salmen som den kallas, där det står så här att begär av mig så ska jag ge hedningarna till arvet, säger Fadern till Messias i den här salmen då. Och det här uppfyllandet av det löftet är när du och jag börjar begära hedningarnas frälsning. Det vill säga din grannes frälsning, dina barns frälsning, yrkelungars frälsning, skolkamraternas frälsning, den här nationens frälsning. Det är uppfyllelsen av det löftet
Gud gav till Messias, begär av mig så ska ni få hedningar till arv. Det är bönen och den är aggressiv. Herre, jag begär att det ska hända någonting. Och det är det du och jag behöver komma ut i, så vi blir stridsmän i den helige ande. Och be alltid i anden. Det är alltså bön i den helige ande. Amen. Bön i den helige ande. Där var det, vi inte fastnar i det som vi kan räkna ut, utan vi ber helige ande uppenbar för mig. Hur ska jag be? Vad vill du att jag ska be för? Men sänd mig ut i strid i bön. Och sen då punkt 4, vaka. Vaka därför, håll ut i bön för alla de heliga. Vaka, det betyder att vi går inte ut ur striden. Vi kan vila, men vi går inte ut ur striden. Vi går tillbaka till striden. Vi är medvetna om att nu behöver jag vila. Nu behöver jag återhämta mig. Nu behöver jag göra detta. Men så återvänder vi till striden. Vi har en strid att utföra. Och det är att envist hålla kvar i vår begäran för att alla de, för alla de heliga. Det vill säga för församlingen först. Sen andra troende. Sen Örkelljunga, Skåne, Sverige och så vidare. Vi ber för församlingen först. Det ska bli ett genombrott för alla som är med i församlingen. Det är bönen alltså. Du behöver få ett genombrott i ditt eget liv. I Romarbrevets 14 kapitel. Jag tycker det är fantastiskt här. I de här 17-18, de två verserna. Till Guds rike. Och det är det vi ber om, det där du är placerad, det där striden handlar om. Det handlar om att du ska vara i tjänst för Guds rike. Och sen, ty Guds rike består inte i mat och dryck. För det var ju tjafs om vad kan man äta? Kan man äta offerkött som har offrats i avgudar? Kan man dricka någonting eller inte dricka någonting? Så här, det handlar inte om mat och dryck. Vad är Guds rike? Det är rättfärdighet. Rättfärdighet får du från Jesu Kristi blod genom att du tar emot frälsningen i honom, och frid och glädje i den helige ande. Lyssna på de här orden. Guds rike består alltså i rättfärdighet, frid och glädje i den helige ande. Den som tjänar Kristus på det sättet behagar Gud. Och håller provet inför människor. Det vill säga, du blir testad i din tro. Andra människor tittar på dig. Om du har rättfärdighet, frid och glädje i den helige ande, så blir du godkänd av både Gud och människor. Amen. Jag har en väldigt intressant fråga till dig. Om du inte har rättfärdighet, frid och glädje i den helige ande i ditt liv, så måste det ske någonting. Amen. Det måste hända någonting. Det måste liksom ske någonting med dig där du säger, Gud, hjälp mig alltså. Vad är det för fel på mig? Var är din rättfärdighet? Var är din frid? Var är din glädje? Det är det som är ditt rike. Var är ditt rike i mig? Och det är liksom dags att du reser dig upp och börjar titta på dig själv och titta, hur är jag? Är jag liksom fylld av rättfärdighet? Är jag fylld med frid? Är jag fylld med glädje? Eller är jag citronen i sammanhanget? Eller deppen? Eller den som alltid har någonting negativt att säga? Vem är jag? Vad är det jag säger? Vad är det jag sprider omkring mig? Har jag frid? Har jag glädje i den helige ande? Har jag inte det, så behöver någonting brytas i mitt liv. Och det kan bara ske genom Guds ord. När du tittar på dig själv och börjar anpassa dig efter Guds ord. Och börjar besegra de här tankarna, de här känslorna. Så att du liksom kommer ut i det flöde som kommer från Gud. För då blir du också till glädje och till frid för många människor.
Amen. Om du liksom ständigt brottas med någonting, så har du inte ett genombrott av Guds ord i ditt inre. För Guds rike är fortfarande fyllt av rättfärdighet, glädje och frid i den heliga ande. Om du nu funderar på evangelisation, så ska jag säga att det är den bästa evangelisationsmetoden du kan ha. Var fylld med det. Det är det bästa. Vilken människa på denna jord vill inte ha frid? Vilken vill inte ha det? Vilken människa vill inte ha glädje? Och jag menar, glädjen är helig ande. Det är liksom inte det här tramset. Utan det är en väldigt djup tillfredsställelse av glädje, där jag bara vet att Jesus, jag är så nöjd med livet för att du har kallat mig. Det är någonting väldigt, väldigt djupt. Vilken människa vill inte ha den liksom tillfredsställelsen över livet? Och om du visar att du har det, så kommer de snart att titta på det och säga, du har någonting som jag inte har. Men om du går kring som ett åskmoln, eller om du går kring som citronen själv, eller du alltid liksom, nu är jag helig här. Så kommer du skrämma varenda människa som vill komma nära Gud. Det är sant. Och vet du vad? Här behöver det ske någonting genom Guds närvaro i ditt liv. Där du bestämmer dig för att nu får det vara nog. Nu får liksom vara, nu räcker det. Nu ska jag bli en stridsman, en stridskvinna för Gud. Och det första jag ska besegra är mina egna tankar. Nu ska de börja lyda Gud. Mina känslor ska börja lyda Gud. Jag ska komma ut i det flöde som finns hos Gud. Amen. Och det är det första du ska komma igenom. Sen ska du delta i bönerna, där vi ska bomba och be för Sverige i den här församlingen. Någonting är på gång. Och Gud har någonting stort på gång för det här landet. Och Gud behöver dig. Du vet, den här världen är så trött på tomheten som serveras i dessa lögner som finns. Jag är så trött. Och du och jag sitter med svaret. Och vi behöver ge svaret. Amen. Och Gud kallar dig ikväll, jag säger det igen, Gud kallar dig som en man, som en kvinna, att återigen återvända till stridsfältet, ta dig ut ur dig själv, hitta din kallelse i bönens värld, i liksom den heligandes kraft, i glädjen i heligande, i uppenbarelsen i heligande, hitta din kallelse i Guds ord, hitta liksom auktoriteten och kraften i Guds ord över dig själv och över det du står i. För när du är fylld av Guds ord, så händer någonting. När dina tankar börjar lyda Guds ord, när dina känslor börjar lyda Guds ord, så händer någonting där du är. Då har du ett mandat från Gud att vara Guds levande ord där du är. Och när du lever ut det, så har Guds ord, det skär genom själen. Det skapar konfrontation, men den har en auktoritet som är över allt annat. Och du kommer att få se förändringar i enlighet med hur du är. Hörde du vad jag sa? I enlighet med vad du är i Guds ord. Du kan liksom inte lägga Guds ord på någon annan i det du inte lever själv. Det händer ingenting. Jo, möjligtvis att det kommer religiösa yttringar eller obehagliga reaktioner. Men det du har, det du är, när du lever ut det, så är det ett mandat från Gud. För Guds ord kan inte förändras, utan det är densamma hela tiden. Och i det ordet finns det ett enormt, alltså en enorm auktoritet och kraft till förvandling. Amen.